Vad menar du? Vi går med nu då. Ja, håller du ryggen va? Vinta och lösa, det pinnar. Ja, kom igen. Ja, ja, ja. Bra. Japp. Ja, absolut. Håll i. Håll i. Ja, kom igen. Ja, håll i. Japp. Sista. Håll i. Bra, bra. Fint. Hur jävla lätt var det?